på Cefalù Beach. Yep. Vad ska man... Sicilien. Ja, på Sicilien. Vad ska man tänka på när man ska ta bilder på stranden? Det som är traditionellt är ju att fotografera solnedgången. Men det många gör det är att de fotograferar solnedgången när den går ner. Och då är det ju folk överallt. Mitt tips till dig är att gå upp jättetidigt och fotografera soluppgången istället. För den är mycket finare, tycker jag i alla fall. Och där är inte så mycket folk och det blir mer fria händer att göra vad du vill med just solnedgången. Vad ska man mer tänka på? Man kan bli blöt om fötterna. Ja, jag tycker att när du ska fotografera dina barn och ni flaskar i vattnet eller såna här grejer, så gå i vattnet. Stå på dig sandalerna så du har lite grepp om botten sådär som inte trillar. Men gå i vattnet och fotografera och sänk dig till deras höjd och få lite mer liv i bilderna och fotografera mycket. Ta många bilder, bara knä på. Vi jobbar inte med film längre, vi jobbar med digitalt så vi kan bara kasta de dåliga bilderna sen. Så i vattnet med dig och ta de här mer kreativa bilderna. Stå inte bara vid stranden och fotografera för det är så långt. Då är du lat. Men hur vattenkänsliga är en vanlig kamera? För det första, är du på semester ska du inte ha med dig en sån där jättesuperdyr kamera för då skyller dig själv. Men kamerorna är känsliga mot saltvattnet. Det kommer alltid lite vatten in på linsen. Så torka av den jämna mellanrum och se till att du inte har sand på linsen för det kan repa när du torkar. Så var noga med det. Och, men ja, släng inte kameran i sanden är väl mitt tips. Och släng den inte i havet heller. Men ha inte en så dyr kamera att du börjar storgråta om du tappar den i havet. Ha en bra försäkring också. Vad ska man tänka på vad gäller andra människor som kanske inte alls älskar att du springer där med kameran? Det kan ju vara lite känsligt. Alltså det är ju så här, ju större kamera du har desto känsligare blir andra personer att du fotograferar. Har du en liten kamera så bryr sig folk oftast inte. Men du ska alltid respektera andra som inte kanske vill vara med på bild. Så att du fokuserar på dina barn och dina familjemedlemmar som inte har för mycket folk i bakgrunden. Rikta inte kameror mot andra människor för de kan känna lite obehag av det. Planera lite vad du gör och tänk på varandra. Vill du fotografera en speciell vy och där är mycket folk? Ja, men vänta tills eftermiddagen istället kanske det är lite mindre folk eller på morgonen istället. Man får inte vara lat när man ska fotografera på stränder. Absolut inte, man måste vara kreativ och det är det som skapar möjligheter till nya bilder. Och se dig omkring och hitta lite fina platser och miljöer. Även på stranden finns det smultronställen.